Olle är lugn. Ja, hur mår kroppen? Bra, nu är det bra. Det har varit en lång säsong med mycket skador hittills. Men nu är det på rätt väg och hoppas jag håller mig i stressa säsongen. Är det knät som spökar eller? Ja, knät största del. Men nu, sista gången så fick jag muskelbristning i vardagen. Kör du rehabträning nu för fullt? Ja, för fullt. Jag bor där nu. Det är där jag liksom sover och äter. När kommer du komma tillbaka tror du? Jag kommer tillbaka idag. Jag ska försöka spela en stund i Södertälje. Så vi ser hur det går och hur det känns. Sen därifrån, ja, förmodligen fortsätta spela. Är du spelsugen? Ja, faktiskt. Jag har varit borta jävligt bra tag nu känns det som. Och jag kan inte hålla mig ifrån liksom, så jag måste spela idag. Ni ligger sexa i tabellen. När du kommer komma tillbaka, vad kommer hända då? Kommer ni gå upp lite? Nej, vi har redan börjat spela bra utan mig. Jag försöker bara komma in nu och hjälpa med det jag kan göra, så tror jag vi kommer komma över och bryta tabellen. Tack!